Hej allihopa och välkommen till min video. Jag vet att det var sjukt länge sedan jag gjorde en video, men ja, det var mycket med skolan nu och jag har inte haft motivation och jag vill lägga upp någonting som jag tycker är bra. Ja, det är typ det. Men som ni ser titeln idag så ska vi göra en kolla på gamla teckningar. Och det här kommer vara lite så här. Ni får se på typ de första porträtten jag gjort. Och jag vet att det är många som har frågat efter det. Och att det är många som vill se hur, alltså hur jag ritade från start. För nu har ni bara fått sett så typ ögon. Ni har fått sett typ andra saker jag ritar. Men ni har aldrig fått sett liksom en av mina första porträttteckningar. Så det är det vi ska göra idag. Vi ska kolla igenom dem och så ska vi bara, ja, ni får bara se hur det är. Så nu kör vi! Jag ska bara säga att nu att jag såg typ att alla teckningar var på Justin Bieber. Men när jag ritade och började rita så var jag riktigt såhär Belieber. Och jag är väl kanske det nu också, bara att jag inte visade så mycket. Jag älskar honom, jag älskar hans låtar. Han var den enda jag ritade då när jag skulle lära mig rita. Ja, men det är typ som nu när jag ritar Anty, bara Anty för att hon är min förebild. Och då, jag vet inte, man vill lägga mycket så här tid på sin förebild. Så nu kör vi. Jag vill bara säga att alla de här teckningarna är från 2013 till 2014. De ser jag var alltså 13 och 14 år. Så. Och första teckningen har jag när han har liksom så här, hans lugg går liksom ner. Ni vet, lilla Justin Bieber. Första teckningen ser alltså ut så här. Och eftersom att det är så svagt färglagt så måste jag sänka ner ljusstyrkan. Så här ser den ut. Jag kommer göra lite så här som jag brukar lägga in en liten klipp så ni får se. Så att ni vet. Men så här ser den ut. Och jag har liksom inte så jättemycket att säga. Bara att jag tycker att jag hatar färgläggningen. Helt ärligt. Jag fattar inte hur jag kan vara nöjd med den här. Jag satt till och med upp den på min vägg. Och jag sätter bara upp teckningar som jag är nöjd med. Ändå så tycker jag att om man ska säga det bästa på den här teckningen så säger jag håret. För det är inte så jättesvårt. Alltså han hade ju ganska lätt hår att rita. För att liksom vara nybörjare så tycker jag ändå att jag fick till ansiktsformen. Och det är ganska bra, även fast det inte är så jättebra om man säger så. Det var lite så här cute. Jag tyckte det, jag menar det är 3 år sedan. Jag har förbättrats och jag är glad för att jag har det. För om jag skulle rita så nu då skulle jag aldrig våga lägga ut det på Instagram, okej? Okay? Nej. Och andra teckningen är då från den tiden då han kom ut med filmen Never Say Never. Alltså jag älskar den filmen by the way. Då skulle jag rita av hans här filmomslag. Och det här var nog första gången jag ritade en människa i blyerts. Nu ska vi gå till resultatet. Resultatet ser alltså ut så här. Helt ärligt så tycker jag faktiskt inte att den är så ful som jag borde tycka. Alltså jag menar, det är ju ett bra tag sen. Dock så stör mig sjukt mycket på ögat som alltså är bakom näsan. För att jag menar, det ser inte bra ut. Men alltså om man inte fokuserar på det så ser det ju bra ut. Eller så ser bra ut. Och sen kommer jag ihåg att jag var inte så bra på att skriva. Alltså så här, skriva snyggt då. Inte för att jag är det nu heller. Men så bara ritade jag av det typ att jag la pappret på datorn. För att jag menar så här fint kan inte jag skriva. Och jag kan inte det nu heller. Ja. Och nästa teckning är då när han kom ut med sitt album Believe. Så då hade jag skulle rita av hans album. Då såg alltså bilden ut så här. Jag kan bara säga nu att jag vet att jag har kopierat den här texten som står där uppe. Men det här kan vara bland det fulaste jag sett om jag säger så. För kolla, näsan fattar jag inte hur jag tänkte. Ögonen vet jag inte heller. Ögonbrynen fattar jag definitivt inte. Och skuggningen, det är det värsta. Vi pratar inte mer om den helt enkelt. Och eftersom att jag redan då var en sån person som ville se hur jag utvecklades så ritade jag exakt samma bild fast jag gjorde det typ så här. Jag vet inte om jag gjorde det 1 år senare eller om jag gjorde det typ så här några månader senare, men jag gjorde det senare så att jag skulle se hur min förbättring blev. Jag fattar inte hur jag kunde fylla i kanterna så skarpa. Jag vet inte vad jag ska säga mer än att det är så här. Det är bättre men det är inte bra och det ser konstigt ut. Så här ser det ut. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Ni får tolka den själv. Så här ser den ut i alla fall. Och det är en förbättring från den andra. Ja, men den är inte fin. Nej. Ja. Och här kommer vi till en bild från samma tid typ. Alltså, då hade jag kommit tillbaka till det här med blyerts. Eller ja, kommit tillbaka. Så jag ville testa det igen. Så här kommer den teckningen. Som ni ser här så står det Believe där uppe. Som ni ser så är skuggningen och håret och allt bara inte är bra. Men det är bra för att vara jag. Och sen vet jag tusan inte vad som har hänt med hans typ näsa, ögon, ögonbryn, mun, öra. Men det tar vi en annan diskussion för att helt ärligt så vet jag inte. Nästa teckning så kommer jag ihåg att jag blev sjukt nöjd med. Men jag stör mig så sjukt mycket på att det inte är, alltså att det svarta hans linne inte är ifyllt helt. Alltså det är så här svagt svart och jag, nej, jag klarar inte av det. Alltså det är fint när det ska gå övergång till typ så här grått eller något. Men alltså det ska vara svart och ska det vara svart. Om det inte är svart, då är det inte svart. Vänta, det där var ingen logik alls. Men i alla fall, ni fattar hur jag menar.
Jag har inget mer att säga, för jag vet inte vad jag ska säga om mina teckningar, för att jag vill inte, alltså jag tycker inte att de är bra, och jag vill inte säga att de är dåliga heller, för att det är nybörjare och jag, alltså man ska typ vara dålig i början om man inte har värsta så här naturliga talangen och bara konstnärliga dragen, vilket inte jag har, för att jag har tränat upp allt jag kan. Så det var den här videon, så hoppas att ni gillar den, i så fall ge en tumme upp, och om vi kommer till kanske 500 likes, 500 likes säger vi så. Jag tror inte vi kommer komma i det, men jag säger det ändå för att det är så här, why not liksom. Om vi får 500 likes så kommer jag lägga ut en video där jag visar teckningar som folk aldrig har sett. Så ni får jättegärna kommentera vad ni tycker om teckningarna, och du får inte glömma att du är bra och fin precis som du är, och lovat att handla just om dig. Så ses vi i nästa video, puss och kram. Hejdå! Okay, jag har gjort ett nytt outro, så ni får jättegärna gå ner och kommentera vad ni tycker om det. Kommentera för vad ni tycker om outrot. Så hejdå! Won't you stop the music, get into it, won't you dance with me? Find a place and lose it, you can do it, won't you dance with me?